Så då ska vi lösa den här med GeoGebra. Jag flyttar lite grann så att jag får till det här. Och så ställer jag mig här och så skriver jag då en parentes. 30 och så upphöjt till det är den här. Och så blir det 1 delat med 3. Sen måste jag trycka pil höger för att komma ner från eller upp till den här exponenten och en gång till för att komma ner till 30 och så sen plus och så skriver jag 40 upphöjt till 3. delat med 4. Då måste jag trycka en gång för att komma upp dit, en gång till för att komma så och nu befinner jag mig ju här och nu vill jag gå utanför parentesen. Då är det ett steg till och så skriver jag upphöjt till och så minus. Då får jag använda det här minustecknet då och så skriver jag 1. Delat med två sådär. Och Enter. Och nu får jag två stycken gällande siffror här. Trycker hamburgaren, hamburgaren och så väljer jag inställningar. Och här väljer jag hur många decimaler jag vill ha. Och eftersom första siffran var 0 så skulle jag ju vilja ha... Eh, vad heter nu? Jag skulle ju vilja ha fem stycken decimaler här för att få då mina fem gällande siffror. Så jag trycker fem där och då får jag en, två, tre, fyra, fem gällande siffror där. Så ungefär, oj. Ungefär 0,22934 blir det där. Sådär.